Så, då ska vi vara igång. Hej och välkomna till min kanal Tintenåldern. Jag har med mig, vi får ta damerna först här, Katarina Lindberg, välkommen. Lundberg. Lundberg. Lundberg, förlåt mig. Lindberg. Så har vi Denny, Rebellen och Håkan Bergmark. Vi har pratat om det här länge, att vi ska ha med damer i samtalen för att det blir lite gubbigt, kanske, men det är kul med andra, ja, andra vinklar på syn på ting, tycker jag. Så ska vi börja med dig, Katarina. Kan inte du berätta vem du är? Ja, du, jag är ju nyligen statligt anställd, som jag brukar säga. Det vill säga pensionär sedan ungefär ett år tillbaka. Och har ett långt arbetsliv bakom mig. Ja, vad ska jag berätta mer? Jag har haft många varierande, eller ganska många i alla fall, varierande arbeten och på den fria tiden så har jag ju utövat med massa fritidsintressen av olika slag. Har massor av intressen. Jag håller väl ner på lite grann nu så är det väl lite mindre faktiskt. Ja, du får fråga. Jag tänker så här, har du någonting som du vill prata om som du känner att det här måste vi ta upp när vi ändå har dig med här sen? Ja, jag har några aktuella saker, men det kommer ju hela tiden nya. Och det är ju det här med till exempel geoengineering. Sen är det det här med halalcertifiering. Och så är det något nytt som heter e-call. Det kanske Håkan känner till. Nej, det gör jag inte. Nej, Men när jag men förklarar kort så kanske jag vet ändå om det finns så mycket benämningar på olika saker. ja, nej, men nu ska vi se, var det Denny som pratade här om morgon om, och inte minst i morse, om den här övervakningen och det här e-call, det har man tydligen alltid. Finns i alla nya bilar. Och det går tydligen till på detta vis. Jag är inte så insatt i det, jag har inte läst på det eller hunnit läsa på. Men det går till så att om man till exempel krockar så går det automatiskt en signal till bärgare och poliser och sådana här saker. Men jag, och inte bara jag, utan tror att det går vidare också. Och det är ju den här övervakningen och den är ju ganska läskig egentligen. Absolut. Och det den läste upp nu i 2 månader på frukostklubben, det är ju som man känner att nej, nu vill jag inte vara med längre. Eller jag är längre, men inte om detta kommer att hända. Ja, Håkan, du. Ja, alltså, förutom det Katarina nämner här så det övervakande systemen på alla möjliga plan är ju påtagliga, va? Vi går ju alla omkring med en sändare och en mottagare, det vill säga en mobiltelefon. Och den är mer övervakad än man tror. Och sen har vi det här med AI, va? Alltså artificial intelligence. Vi har självkörande bilar i dagens läge och så vidare. Vi har 5G, vi har geoengineering. Och geoengineering, lätt förklarat, det är ju tekniska manipulationer utav till exempel klimat, hälsa och allt möjligt. Vi har biolab, vi har alla möjliga saker. Så globaliseringen är ju ute efter olika typer av digitalisering av människan, va? För att det syftet är ju en total kontroll över din rörelsefrihet, yttrandefrihet och allt möjligt. Med alla typer av medel försöker man införa olika digitala identifieringar i vaccinpass och så vidare som diskuteras på seriös nivå. Och hälsopass kallar man det för, vilket ju är galet.
Men det är, vi är inte långt borta ifrån att du behöver ett digital footprint, alltså ögonigenkänning eller något liknande. Så att den gamla typen av ganska fri rörlighet med ett dokument, den ersätts ju då av digitala system, på gott och ont. Sen vill man även öka den kontrollen med ditt konsumtionsmönster genom att ta bort kontanter. För att varje gång du handlar med ett kort så registreras det och bearbetas. Och mycket märkligt nog, har du köpt en sko alldeles nyligen så dyker det upp reklam för andra skor på något sätt. Va? Så det här är ju sociala medier, där går ju folk i fällan. Och där är ju Facebook en av pionjärerna. Att, har du till exempel Facebook i din mobil och går in i ett köpcentrum så helt plötsligt dyker upp reklam för rea på Hennes & Mauritz. Då vet de att du är 50 meter ifrån en Hennes & Mauritz butik. Va? Och folk kan acceptera det här så länge som de känner att det inte är en kontroll. Men det är en form av kontroll redan nu, och den här utvecklingen ligger globalisterna bakom i sina önskemål att helt och hållet kunna kontrollera världsbefolkningen. Ja, Katarina, det du nämnde, det är väl iCall, alltså ringa, call på med engelska, C-A-L-L, i bilarna. Ja, det här stavas på det är svenska då. E-bindestreck och så call då. iCall, ja. Alltså, vad blir det? Elektronisk call eller någonting? Kanske? Ja. Ja, internetcall eller ja, jag vet inte, men grejen är ju, det låter ju väldigt bra, va, att om du krockar så skickar bilen eller bilen en signal och så får du hjälp, va. Så de framhäver ju alltid det positiva, det som låter bra, men sen framhäver de ju aldrig allt negativt de kan använda det här till. Ja, att du till exempel använder för mycket, du sprider för mycket avgaser, då kanske de får för sig att de stannar din bil helt enkelt. Du kan inte köra vidare, du får bara lämna den och gå helt enkelt. Och sen det här med övervakningen då, jag läste ju en artikel av idag då och igår på frukostklubben. Vernon Coleman, som är en gammal engelsk läkare, han har ju en egen kanal, The Old Man in a Chair. Och jag upptäckte honom på Brandon YouTube, men han finns ju på BitChute också. Det är en gammal pensionerad doktor som sitter och i en stol och läser ur manuskript, och han har skrivit många böcker också. Och han har ju redogjort vad som kan hända om vi inför det här så kallade kinesiska ratingsystemet. Att vi alla får poäng på, som Håkan då nämnde om att du går och handlar i butiken. Ja, då vet de precis vad du har köpt för något, och då räknar de ut hur mycket koldioxid allt det här produceras som du har köpt då. Och har du köpt då för mycket kött kanske, så förlorar du, alltså du får ju en bock i kanten. Din rating går ner så att säga. Och går den ner för mycket, din rating, ja, den kollar ju också upp var du surfar någonstans på nätet. Är du inne liksom på Samhällsnytt och Håkan Bergmarks Kajutan och så vidare, och sådana kanaler, så får du ju mycket sämre betyg, va? Och har din rating då sjunkit tillräckligt mycket så att du är betraktad som en dissident och samhällsfarlig, om du är för kritisk mot regeringen och så vidare, ja, då får du helt enkelt utegångsförbud, va? Du får sitta i din jävla lägenhet, och så kommer det en drönare och levererar en daglig lunch till dig. Så att du inte behöver svälta ihjäl, men du får fan inte gå ut och handla. Utan du får husarrest helt enkelt. Tills du lugnar ner dig och börjar sköta dig lite. Och kanske dela med dig med lite positiva saker på nätet. Åh, Morgan Johansson, han är ju fantastisk. Och Magdalena, för att inte tala om henne. Vilken tur att du har sådana ledare. Då stiger poängen lite grann så här, va. Men jag förstår det, Katarina, att... Du känner väl dig, jag hade också en historia där med Julia Caesar
som hade en blogg vid gränsen. Hon kände sig att rent fysiskt så befann sig hon sig kvar då i Sverige. Men själsligt så hade hon lämnat landet för länge sedan. Hon kände sig inte hemma i sitt eget land. Och det är ju fruktansvärt att massa svenskar nu emigrerar. Alltså det är bra alltså folk med bra kunskaper, de stannar inte kvar i Sverige. De som har råd att flytta, de flyttar utomlands. Vad blir det kvar då? Vilken ska ta hand om alla invandrare och se till att de får sina bidrag och så vidare? Ja, det blir ju fattigpensionärer och hemlösa och så vidare. Jag menar, arbetslösa som ska försörja arbetslösa, det är där det slutar någon gång. Och allting håller ju på att gå käpprätt åt skogen. Jag kan inflika där en kortis innan Katarina då. Jag lyssnade på ett föredrag från World Economic Forum med någon högt uppsatt inom FN och världsorganisationer och alltihopa. Kommer inte ihåg namnet, men hans budskap var att vi är nära nu. Vi är väldigt nära i våra forskningar och politiska påverkan att få fram en koldioxidreglerad internationellt system där du får en koldioxidbudget som individ. Överskrider du den, då stannar din bil. Hopp. Mm. Eller om du beställer en flygresa, då står det så här: you have exceeded your carbon print budget. Du har överskridit din budget, du får inte resa till Spanien, tyvärr. För du reste förra året också. Och så vidare. Och han sitter och skryter om att det här kommer att rädda mänskligheten. Okej? Okay? Inför det i Kina då, ska vi se vad som händer. Som släpper ut miljarder ton koldioxid. Det blir väldigt intressant, va? Men så här håller man på de här nivåerna. Och politikerna jamsar med och tycker ja. För jag är ju undantagen, eller hur? Jag kan ta min privatjet i alla fall. Ja. Det är klart, det här gäller ju bara undersåtar. Tack. Ja. Katarina, du får ta plats här nu. Två kommentarer. För det första, när det gäller programmet som Danny nu har sänt i 2 månader, så var jag tvungen att kommentera idag. Inte Danny, utan överhuvudtaget. Och då anser jag att det här med poängen, då skulle jag inte få en enda poäng, för jag passar inte in i den här mallen överhuvudtaget. Och nummer 2, jag tänkte på det här med ögonigenkänning. Och jag har ju, det är väl många som har en mobiltelefon som börjar på S och slutar på ung. Och jag menar, där har man ju, istället för att knappa in en kod, så har man ju den här ögonigenkänningen. Så vi är ju redan där på en bra. Men om vi säger så här, för det första, om jag får säga, det här med halal-kött, jag har ju jobbat mycket och många år med slakt och styckning och har fått förfrågan om det här. Men jag tycker personligen att om det man gör som slaktare, det har ju slaktmask som är en pinne som går in 10 cm rakt in i hjärnan med knallskott. Eller så är det andra metoder för att döda hjärnan. Så det är judiskt bestämt. Men halal är ju så. Om du ska tänka på riktigt halal, så må du ha djuret mot en viss riktning. På grund av en grön bok. Mm. Och sen får du inte skjuta djuret, utan du måste bara skära av halspulsådern. Och det tror jag är väldigt stressande för djuret framförallt. Så därför har jag sagt nej till det. Sen det här med övervakning som Denne tog upp på frukostklubben med Christer och Kina. Jag har ju sagt det här länge, och jag säkert ett halvår sedan jag tog upp det här. Men det kommer, och det kommer väldigt fort på olika sätt. Och samma när nya lagen som Sverige skaffade, det var inte det någonting med att du skulle få någon bonuspoäng om du samarbetade. Det var du som tog upp det, Håkan, tror jag. Och telefonen, oavsett om man stänger av position, det har ingen betydning, för att de finner dig om de vill finna dig. Du kan ta ut batteriet om du har möjlighet till det. Det hjälper inte. Nej,
Nej, nej, telefonen går ju inte sönder för att du tar ur batteriet och stänger den. Utan den är ju hel, va? Den ligger och arbetar en process. Och det finns reservkraft i telefonerna förutom batteriet som håller processorerna igång. Annars skulle de tappa minnet om du tog ut batteriet. Va? Vilket till exempel en bil kan göra. Om du kopplar bort bilbatteriet så då får du starta om radion till exempel. Va? Den tappar minnet för det finns ingen reservkraft i bilar. Det gör det däremot i elektriska bilar. Mm, Katarina, du får ta till plats här nu, bara... Nej, men jag ska inte prata med mig. Och ta ur batteriet på min telefon till exempel som är hyfsat ny och börjar på äldre och slutar på ung. Där går det inte att ta ut batteriet. Nej. Så där är man alltså låst, bara där. Mm. Ja, men det finns ju olika scenarier. Vi kan ju vara överens om allihopa att vi går emot med stormsteg ett mycket, mycket mer övervakat samhälle. Och i vissa fall har det ju kommit fram utav nödvändighet. Va? Jag tänker på det här med övervakningskameror, ökad brottslighet och allt så vidare. Det är liksom, förut var det väldigt hårda regler för att få sätta upp en övervakningskamera. De är ju betydligt enklare nu för tiden. Men det beror ju på att det begås så mycket konstiga saker, brott inte minst. Och så man har ett behov i utredningssyfte att få fram gärningspersoner med just mera övervakning. Och det bryr mig inte så mycket om att bli filmad. Det blir man på tunnelbanan, det blir man när man går på stan. Det finns övervakningskameror ovanför bankomater till exempel. För de vill se om det är någon som har plockat ut pengar otillbörligen. Det har jag inga problem med för jag har rent mjöl i påsen. Men det här med den digitala begränsningen av vad jag får och inte får göra. Med exempelvis något sånt här poängsystem eller ett pass eller som jag pratar om med koldioxidbudget. Det är fullständigt kommunistiska idéer, va? Totalitära idéer. Ja. Oj, nu gjorde jag någonting. Jag började nästan skratta, det är ju förbjudet. Ja, Myndigheten för psykologiskt försvar, ett skratt som skadar, står det på deras bliinteLurad.se, deras nya kampanj inför valet. Och då blir det ju ännu roligare att driva med dem. Exakt, jag har aldrig sett så mycket roliga skämtteckningar och memes sen det där kom ut, bland annat om just detta. Men det är så med humor. Humor, om vi ska ta lite kategorier så här. Många som har en hyfsat bra humor har en del intelligens i tillägg. Och det är klart att det är hotande för alla myndigheter som jag kan förstå. Ja. Jag menar, kolla på steget efter han gör någon sån här två pratbubblor och på lite grejer. Och det är oerhört träffsäkert varenda gång och jag ser till att dela det varenda gång det kommer ut en ny sån där. Det är så träffsäkert, va? Och det är ju, jag tror inte att ens en inbiten socialdemokrat tycker att det är stötande, va? Utan det är skoj. Han driver ju väldigt mycket med just hyckleriet. Va? De står framför en löpsedel till exempel. Då står det bakom dem så här 13 mord i natt liksom, och så säger någon så här, ja, Sverige har aldrig varit tryggare. Liksom, och han gör sådana där. Ja, det finns ju en anledning till att vi skämtar om regeringen och såna här saker. Eller? Ja, det är klart. Det är klart. Alltså humor är effektivt, va? Om det är gjort på ett bra sätt. Satir. Jag tittar på Felicia, hon heter egentligen inte så, på Perspektiv TV. Hon kör en satir på 5 minuter, 6 minuter. Hon har gjort ett antal avsnitt, va? Det är oerhört skoj, det ena. Hon har ådran för det där. Och det andra är ju att det är väldigt svårt för dem som hon ironiserar att angripa detta. Va? Det är liksom, det är samma med Stefan Sauk och dagens valfläsk, va? Det är väldigt svårt att angripa den här typen av satirisk humor. Men den är effektiv. Jag tänkte, jag såg på en gammal humorinslag från 81 var det med Björn Gustafsson, han en äldre.
på posten och sa, du, jag ska skicka ett brev. Jaha, ja, och så frimärker jag och så. Så sen, ja, men hade du tänkt att det här skulle vara framme då? Ja, imorgon. Nej, vi delar ut något brev på torsdagar. Och så fortsätter du att säga så här, ja, och vill du ha det på jämna eller ojämna veckor? Vad är skillnaden? Nej, på jämna veckor kostar det 2 kronor extra. Ja, då tar jag ojämna. Ja, det blir 3 kronor. Nej, men alltså, och jag menar, posten har ju haft problem länge, om man säger så. Och det slutar med att han går och säger att jag går hem och ringer min syster istället. Och jag menar, det är så, man ser, det är 81, det är ju ett, vad är det? Det är jävligt många år sedan. 40 år sedan. Ja, 41 år sedan. Mm. Och ändå så har man, jag menar, Postnord är inte bättre. Om man säger så. Nej, absolut inte. Så. Nej, men apropå memes då. Biden-regeringen, de gillar ju inte memes. För att memes driver ju ofta med vänstergökar. Och vänstern har ju ingen humor. Det är ju vår sida som har humor och vi har ju tacksamma ämnen att driva med hela PK-sjukan och så vidare. Vad ska vänstern driva med? Jag menar, de tar ju bara åt sig, de blir ju förolämpade, så det är klart, de vill ju ha bort all ironi och allt skämt med makten och så vidare. Så att och Morgan Johansson har ju gått ut med, det var väl förra året, en början till det här social credit. Han talar ju om någon form av belöningssystem i Sverige. Och det lät ju väldigt bra. Människor som har gjort bra insatser till sina medmänniskor och samhälls... goda insatser för samhället och så vidare ska då få någon form av belöning för det. Men det här är ju bara början. Va? De tar ett litet steg så känner de efter liksom, ja, hur tar folk emot det här? Va? Sen kan man liksom gå lite mer och lite mer och lite mer. Det är ju så de gör. De och så lindar de ju in allting. De får ju allting att låta så vackert och fint. Va? Du ska inte äga någonting, men du ska skratta och vara glad i alla fall. Och du blir försörjd av staten och så vidare. Och ja, men människor tycker, ja, men det låter väl bra. Va? Det är liksom det socialistiska paradiset, fast det är ett helvete som de vill införa egentligen. Men det håller de ju käft om såklart. Absolut. Nu hade den lite fel. Skratta får vi inte göra. Men detta kommer tydligen från kommunismen. Så det är väl där som Mogge har hämtat de här dumma idéerna. Skratta får vi inte. Ska inte ha roligt. Nej, ja, absolut inte. Men sen finns det en annan aspekt också förutom det här med humor. Och det är ju det att nu har vi ju sett tydliga exempel på att man är väldigt intresserad att införa inskränkningar i människors rörlighet, yttrandefrihet och framförallt demonstrationsfrihet. Och då, det är ett tydligt exempel är då den här så kallade pandemilagen. Va? Och vi var ju drabbades ganska hårt, vi gjorde ju demonstrationer i alla fall. Va? Trots att det var förbud mot folksamlingar över 4 personer. Och det hände sig ju också att många blev bortrussade, arresterade av poliser i gasmask som skulle... så att säga, utföra de här reglerna. Då har man, och så det här med maskgrejer, nu var inte det så påtagligt i Sverige, men i andra nationer var det ju lagligt tvång på att bära ett munskydd. Då har man testat hur mycket kan vi inskränka utan att vi blir skjutna från maktens sida. Ja, nu vet man, ja, men vi kan säga lockdowns, du får bara sitta 4 stycken på restaurangen. Jaha, okej. Du måste ha munskydd när du åker buss. Jaha, okej. Du får inte samla en folksamling med mer än 8 personer. Jaha, okej. Då vet man att okej, nu går det bra. Nu kan vi tänka ut något mer jävulst som vi ska göra. Man tar det stegvis och vänjer folk vid att man berövas sina friheter. Ja. Det var allt. Nej, för om du bara ser på pandemin här. Så, jag menar, efter 2 år folk har varit hemma, munskydd och allt det där. Så kommer de inte ihåg hur det var för 2 år sedan. Och det tycker jag är skrämmande.
Katarina. Ja, visst är det det. Och jag har ju märkt väldigt väl där jag bor. Det är ett litet samhälle på 7000 invånare, om man säger det centrala. Och det tog ju, jag har ju aldrig brytt mig om det här med munskydd eller någonting överhuvudtaget i och för sig. Men från där jag bor nu och så ner till centralorten. Så kunde det lätt ta 2 timmar förut för mig att gå. För man träffade folk och stod och pratade med. Nu tar det kanske 10 minuter, en kvart. För folk har inte kommit över det här. Utan de är fortfarande livrädda för att komma för nära. Och prata med en sådär så att det inte smittar. Och speciellt då om de vet att man inte är vaccinerad. Ja. Ja, men ta den här logiken då, att säg ett gift par som sover i samma säng, en dubbelsäng, de sätter sig bredvid varandra i en bil och de åker iväg för att äta på restaurang och kommer in där och sen får de inte sitta ens vid samma bord, alltså vad är logiken? Alltså det är helt vansinnigt. Och detta hände i Sverige. Ja. Nu ska jag korrumpera här lite grann. Min hund, det vill säga mut. Ja. Håkan, har du någonting du har tagit upp? Ja, alltså, jag har precis spelat in med Östen. Vi tog upp korruptionen och vi tog upp det här exemplet om då, Sveriges NATO-ansökan hänger ju väldigt löst nu eftersom idag så gick Socialdemokraternas partisekreterare, glömt hans namn, ut och sa att vi backar inte på avtalet vi har ingått med den politiska vilden Amineh Kakabaveh, där man då skrev under att för att hon var ju ensam vågmästare i riksdagen då, som politisk vilde för detta Vänsterpartiet. Hon skrev ju ett avtal med Socialdemokraterna om 3,3 miljarder kronor i bistånd till PYD, alltså den syriska grenen av PKK. Och nu säger Socialdemokraterna att det där avtalet driver vi inte upp, för att gör de det, då kommer hon att ställa till det. Och då måste Magdalena Andersson avgå. Så att de håller fast vid det, vilket för mig är positivt, för att det innebär att Sverige kommer inte att få godkänt av Turkiet och gå med i NATO. Så vi kan glömma NATO för Sveriges del. Det är en akademisk diskussion så länge Socialdemokraterna håller fast vid sitt bistånd på 3,3 miljarder till en terroristorganisation i Syrien. Mm. Så det tog vi upp och lite mer. Mm. Räcker det med de pengarna eller är det muta också? Nej, Turkiet, han har ju gjort sig känd tidigare för att utpressa på pengar och bistånd. Genom att till exempel hota med att släppa stora flyktingströmmar in i Europa ifrån Mellanöstern som transiterar genom Turkiet många gånger för att ta sig då till Grekland och till Europa. Men han kommer ju kräva saker. Först har han krävt då att Sverige ska häva allt bistånd till PKK och PYD. Och det säger nu sossarna nej, det gör vi inte. Det är hans största krav. Sen kommer han att komma med andra krav. Naturligtvis. Han kommer att utöva utpressning mot Sverige och Finland. För att få sin vilja igenom och pengar. Det är det handlar om. Och då, nu sitter sossarna mellan en sten och en hårt ställe. För att nu säger man att man ger inte upp det här avtalet med Kakabaveh. Och med PKK och PYD. Så då kommer Erdogan att lämna sitt veto. Och det räcker med att ett enda av de 30 medlemsländerna säger nej. Sen kommer Grekland att följa efter och säger om de man gör några eftergifter till Turkiet. Det vill säga öka biståndet eller gör någon annan eftergift va, till Turkiet. Kommer grekerna att börja säga vi ska också ha. Nej. Annars gör vi det här och det här. Och Nordmakedonien och Kroatien har sagt samma saker. Mm. Så att det ser lite mörkt ut på Kameruns avbytarbänk. Ja, Daniel. Den var rolig. Ja, apropå det här mötet då som var nyligen i Davos i Schweiz.
Nu är väl det så att jag tror att 90% av svenska folket vet inte ens vad World Economic Forum är för något. Det stämmer. Och många som känner till det har många tror ju att det är någon slags FN-organ liksom, fast det är en privat organisation av en elit. Och dit åker alltså två av svenska regeringen, två landsförrädare från Sverige åker till detta möte. Och då skulle jag vilja veta, vem betalar deras uppehälle och deras resa? Är det vi skattebetalare som betalar det? Jag skulle vilja att någon grävde i det. Det skulle vara intressant att kunna få fram information. För inte tror jag Klaus Schwab betalar alla de här 2500 delegaterna som kommer dit. Nej, för Anna Köners Järlemyrs del som har åkt ner så är det Stockholms stad, det vill säga skattebetalarna i Stockholm, som betalar hennes deltagande. Ja. Carl Bildt, han får det här gratis av World Economic Forum. Och vad han gör där är ett mysterium. Han har inga uppdrag idag annat än han är CIA-informatör och där är han välavlönad på den fronten. Så det är ju så korrupt. Men mycket av det är ju globalistföretagen som via World Economic Forum betalar för väldigt mycket. World Economic Forum är en väldigt pengastinn organisation. De har väldigt, väldigt mycket pengar. Ja, Carl Bildt har ju fått en topplön inom Världshälsoorganisationen. Så han är ju avlönad av mer eller mindre Bill Gates då. Mm. Ja. Och Carl Bildt har väl oerhört medicinska kvalifikationer och kunskaper. Så att det måste vara en tillgång att få en sån man till Världshälsoorganisationen. Och för övrigt, vem har valt han, ledaren för Världshälsoorganisationen, blev precis nyligen omvald på 5 år av 155 delegater från hela världen. Och han blev omvald med stående ovationer och applåder. Liksom de ställdes upp när nazisten i Kiev, då, Zelensky, deltog på mötet digitalt. Men den här Tedros då ifrån Etiopien, det är riktigt skitstövel, alltså en krigsförbrytare som har mycket blod på sina händer och som går i ledband på det kinesiska kommunistpartiet. Och en sån man understödjer vår regering och betalar hans lön och skänker pengar till FN och WHO. Alltså det är helt horribelt. Och, ja. Och som i den här i Davos då, det var ju massa poliser som övervakade och skyddade det här mötet. De hade emblem på armarna, det stod det polis då. Men så stod det med text ovanför polis, World Economic Forum. Ungefär som att det var deras egen poliskår. Mm. Är det ju? Jo, men det har de. Men om man säger så här bara, apropå Erdogan där, Håkan. Han har ju lovat nu att han ska gå in med militär i Syrien igen. Och det som du säger, Håkan, det har bara med pengar och utnyttja det här. För att Sverige, det värsta är ju bara det, Sverige oavsett kan inte backa från det här med att söka NATO-medlemskap. Ryssland kommer ta det här på samma sätt oavsett om vi går med eller inte i Sverige. Tror jag. Ja. Som en stor steg. Samtidigt har ju Ryssland har ju liksom Lavrov har väl den som har uttalat sig lite hårt mot att han inte gillar att Sverige ansöker och att Finland ansöker om NATO-medlemskap. Men samtidigt så menar man på att NATO är en papperstiger och det har de rätt i. Vi ska komma ihåg att NATO har inga egna stridskrafter utan man klistrar på ett NATO-märke på de nationella medlemsstaternas krigsfartyg och flygplan och förväntar sig då att det är egentligen en politisk organisation och har egentligen ingen militär styrka själva, men i och med att USA är så styrande av det här så har de intressen av att flytta fram sina militära schackpjäser ännu närmare Ryssland och det ser man ju från rysk sida som ett hot och
Så att det är en prekär situation. Jag tycker det är urbota dumt att i det här läget ansöka om NATO-medlemskap. Det måste ha varit massor med pengar inblandade för att löften om extremt fina jobb. Och jag kan förstå att yrkesmilitärer tycker det här är bra, för det ökar deras karriärmöjligheter då. Mm. Istället för att vara general i lilla Sverige så blir man kanske general i NATO och får resa på lite fina möten i första klass och frottera sig lite med högre militärer internationellt. Det är ungefär som politikerna gör, för därför de åker till Davos. Ja. Det är för att frottera sig med eliten och känna sig viktig. Mm. Ja, det är väl Wallenbergarna. Släpp in Katarina lite också. Var det snäll mot damerna nu? Ja, det är ingen fara. Jag hade väl egentligen inget speciellt att tillägga där. Det är bara att säga amen efter Håkan. Ja, nej, då kan jag tillägga att mycket är väl att det är Wallenbergsfamiljen som ligger bakom det här NATO-medlemskapet. För att då får ju de producera massa vapen. Saab och Bofors och så vidare. Framförallt öppnar de helt nya kunder och marknader, va? Och så är det. Och visst, Jacob Wallenberg har ju varit med på de här mötena mellan ministrarna Sverige och Finland och lobbat för medlemskapet. Och det är självklart, han har ju intressen i vapenindustrin, och det är en ganska stor industri i Sverige, verkligen. Och sen kan vi bara säga att bara det här med att man skickade 10 000 pansarskott till Ukraina, det hamnar ju i Wallenbergs ficka alltihopa, och det är skattemedel som finansierade den exportaffären. Och det är en ren krigshandling enligt mig som gammal militär att göra detta. En ren krigshandling. Så i princip så har Ryssland mandat för att göra en attack eller ett sabotage mot Sverige bara för just den saken. Inte Magdalena. Magdalena Anderssons man har väl en stor position inom Wallenbergsfären? Ja, i läkemedelsindustrin framförallt. Ja, okej. Okay. Ja. Men jag säger som Jens-kollegorna, Wallenberg. Mm. Ja, ja. Inte skoja nu. Nej. Du vet ju att det är förbjudet att skämta, Tintin. Ja. Ja, snart får man väl inte sända Jönssonligan på tv längre. Nej, den är kraftigt satirisk, fast på en barnslig nivå. Men vilken jävla smäll det ska bli när ryssarna skickar en hypersonisk raket på Stockholm. Ja, får se vem som går i barndom då. Ja. Ja, men Jönssonligan är ju satirisk där med Wallenberg. Och... Ja, vi ser det. Och det är lite, alltså det ska ju inte förvåna mig om när man kommer på att det där måste vi förbjuda. Ingen får se på Jönssonligan längre. Man har ju redan censurerat Pippi Långstrump, så att... Ja, just. Man får inte säga en ordet och ingenting. Men du Tintin, du har ju pratat om sådana här supervapen som ryssarna tydligen är väldigt... Ja. Jag har en ny information om det faktiskt, för det heter ju då ett TR-vapen, Transmission Systems. Och det här är något som är utvecklat ända sedan 40-talet faktiskt. Ja. Och det här leder ju Ryssland ned över USA. Mm. Och de har ett system som heter Woodpecker. som gör att du kan sända en puls till Australien eller vad du vill. Just detonera ett kärnvapen för exempel, eller ja, du kan förvirra människor, du kan få dem att gå runt bara i ring. Med hjälp av 5G naturligtvis, det bara, för det är bra för jag har det. Mm. Och om vi ser på det här med du har ju SAP och du har ju där geoengineering, seed clouding som det heter, när man skapar chemtrails framförallt. Mm. Det har ju varit en stor ting. Men alltså, det är 5 sådana stora platser i Norge med HARP. Mm. Bland annat. Och så finns det andra, det finns 3 försäljda system där. Men det här är ju något som är väldigt farligt. Och som jag förstod det, med Ryssland skulle tekniskt
sätt kunna skicka virus till och med. Och det kan väl USA också göra säkert, men utan att vara närvarande. Och folk tror att det behövs ett kärnvapen på rysk sida som man kan se. Så har ju de den här nya Satan 2, eller vad heter den? Hypersonisk raket. Den är så svår att skjuta ner sådana med. Den går inte att skjuta ner. Nej. Så att där har vi den nya krigsföringen. Det kommer inte ske med kanoner. Det kommer ske med virus och böljor och pulser. Får jag fråga dig en sak, Tintin? Jag har ju hört att ryssarna har ju sån teknik att de skulle kunna till och med framkalla en tsunamivåg. Ja. Som skulle dränka hela östkusten i USA, alltså New York och massa andra städer. Ja. Ja. Så jag ska stoppa och det måste ju vara oerhört farligt att provocera en nation som har sådana möjligheter. För vem vet, om de känner sig tillräckligt trängda så kan ju de utnyttja en sån möjlighet helt enkelt. Mm. Jo, men titta på malajen Peter Hultqvist som är försvarsminister. Han tror ju på fullt allvar att i och med att han köpte in amerikanska luftvärnsförsvarssystemet Patriot för massa miljarder som är helt utdaterat, det togs fram under Irak-invasionen eller Kuwait-kriget. Helt utdaterad, amerikanerna har inte lyckats sälja det för det är för dyrt och det är för ineffektivt. Det köper Peter Hultqvist för skattemedel och så nu håller man på att träna med det där. Kostar 4 miljoner per provskjutning kronor och kan inte skjuta ner en skuddrobot ens. Än mindre en MIG. Och är fullständigt värdelöst och då tror Peter Hultqvist, malajen, vapenvägraren, han tror att nu kan vi ansöka om NATO-medlemskap för nu har jag köpt Patriot av amerikanerna. Och det ska vi komma ihåg att det är Wallenberg huvudleverantör till styrsystemet via Ericsson Access. Så att det har han ju fått naturligt. Så han fick ju en 5 miljoners villa på Åland av en händelse. Så att han, Hultqvist, gick med på det här. På affären då. Och i sin tur då NATO-ansöken. Vi får bara säga grattis Sverige då till det. Sverige är så korrupt så att det är det mest sofistikerade, mest korrupta landet i världen, överlägset. Mm. Ja, som jag förstår, de här supermissilerna, vad heter de? Jag vet inte vad de kallar dem för. NATO kallar dem för en sak och ryssarna själva kallar dem för ett nummer med en förkortning. Men de är alltså hypersoniska, de gör Mach 10. Så att det tar 30 sekunder från avfyring långt in i Ryssland tills den träffar Nynäshamn. Och det finns inga motmedel. Nej, de är inte kärnstridsladdade men det spelar ingen roll för att de gör tillräckligt med skada. De slår ut jättestort område och det finns inget försvar mot dem. Radarn hinner inte se dem. Nej, de går 10 gånger ljudets hastighet. Ja, Mach 10. Ja, det är väl 30 000 kilometer i timmen då blir det. Ja, och då spelar det ju ingen roll vad Sverige har för luftvärnsförsvar. Vi är ju maktlösa om de skulle använda de här missilerna. Som jag sa, en Patriot-robot. Robot 15 som sitter på JAS kommer upp i Mach 1,5. Eller kanske lite mer i hastighet. Och en Patriot ungefär likadant. Men då har du 10 gånger snabbare grejer. Alltså det finns inga motmedel överhuvudtaget. Men än värre, det är Tintin. Var inne på att ryssarna förfogar över pulsvapen. De förfogar över teknologi. Och det här kan man koppla tillbaka. När Estonia smugglade den här typen av grejer redan 1994. Så hade ryssarna redan då såna här grejer. Och det var därför man utnyttjade att de lämnade de militära baserna i Baltikum. Var där och snodde åt sig lite grejer för man hade inte den här teknologin i väst. Och därvid sänktes Estonia av en sprängladdning utfört av underrättelsetjänsterna. Det var ju Mossad som utförde det givetvis men det var både CIA och KGB som låg bakom initiativet. Så att det massmordet kommer kanske att avslöjas nu
inom kort, så får vi hoppas på det. Nej, för jag la ut en sån och delade en sån video på en sån konferens om det här, men den har blivit borttagen. Naturligtvis. Trist, men så är det. Men det, om man bara ser, man hör bara på namnet Satan 2. Det låter inte så jättepositivt i alla fall. Så. Katarina. Jag tänker så här i min enfald att är ryssarna för det första intresserade utav våra vad heter det nu uppe i norr där våra ja, nu tappar jag ordet bara för det. Ja, du tänker på att de är intresserade av naturresurser kanske. Nej, servrar. Serverhallar menar jag. Ja, de vill de ju inte ha på svensk mark. Men man ska komma ihåg att vad ryssarnas intresse är, det är att behålla sitt territorium. De vill inte ha hot. De har inga jättestora intressen av någon form av erövring av nytt territorium eller ny teknik eller någonting. Det har de inget behov av. De vill helt enkelt bara bli lämnade i fred och bygga upp sitt eget land. Ryssarna har så enormt mycket naturresurser själva. De klarar sig, och nu har man lyckats stärka rubeln ordentligt också genom att tvinga folk att ta betalt eller att betala i rubel och växla. Så att de har inget intresse. Däremot så kan de ju säkert vara jätteirriterade på att vi har serverhallar överallt i Sverige som gynnar väst, va, med propaganda och skattesubventionerade sådana i Sverige. Men jag tror inte att de är tillräckligt, de känner nog inte något större behov av att slå ut något sånt där, det tror jag inte. Men däremot de här biolabben som Wallenberg Sverige vill importera då från Ukraina och sätta upp på svensk mark. Det är ju en helt annan sak. Det kan ju vara ett mål för att spränga. Det är nog bara ryssarna glada för att bli av med CIA:s biolab i Ukraina. Så de slipper ha dem i närheten av sig själva. De är nog jätteglada om Wallenberg tar över dem till Sverige. Det tror jag. Jo, men det beror ju på vad de tillverkar i de där laboratorierna. Om de tillverkar någonting som genetiskt virus som går på ryska befolkningen, då är de nog väldigt intresserade av att se till att det blir stopp på det. Ja, det är en av huvudorsakerna till att de har inlett en militär operation i Ukraina, det är att förstöra. Och vi ska veta att Azovstal i den här stålfabriken, det har aldrig varit någon stålfabrik, det är ett jättelikt biolab. Och det där har man velat få bort. Där har man ju forskat på just vad du säger. Virus som kan känna igen DNA och bara rikta sig till en viss etnisk folkgrupp. Så det är fruktansvärda saker. Och det här har ju Biden finansierat med Pentagon och CIA i Ukraina. Det är ganska känt inom underrättelsetjänsterna i alla fall. Så det är mycket som folk inte förstår om den här Ukraina-konflikten. Det ligger mycket, mycket, mycket saker bakom som inte är allmänt kända och som nyhetsbyråerna kanske vet om men struntar i att rapportera. Ja, modern krigsföring, det verkar ju bli mer och mer att använda virus och vädermanipulation som ett vapen. Ja, elektromagnetiska vapen, alltså strålning 5G. 5G är ett elektromagnetiskt stridsvapen, ingenting annat från början. Det är så det kom fram med de frekvenser som används. Ja. Jag tänker på de här skyfallen som är i östra Australien. Det är ju alltså syntetiskt framkallade, det är inga naturliga regnväder utan de har ju framkallat de här översvämningarna. Och det var ju mycket översvämningar, var det i förra sommaren i Europa också eller var det... Ja, det var förra sommaren. Jo, men Tintin nämnde ju att i Norge finns det ju harpanläggningar, va? Och det är ju en typisk sån grej för att framkalla olika typer. Och det här använder man för att försvara den här andra grejen med den globala uppvärmningen och försöka skrämma folk till att vi kommer att svämma över och vi kommer att havsnivåerna stiger och klimatet blir varmt och hit och dit, va? Det är geoengineering, alltså det är manipulation. Helt klart. Ja. Och tingen är bara att de antennerna som de använder, de är max en meter höga. Så det är inte så att du ser dem
från flera hundra meter bort, utan de är gömda väldigt väl. Men det vi ska tänka på just med Kina och naturtillgångarna, jag säger bara så här, snart kommer en del av Sverige heta Kina. Det kommer bli en annan provins, för att de gör ju så här, de tar och bygger upp infrastruktur runt oljeplattform eller uppe i gruva eller vad de gör. Tar inte betalt, men efteråt så tar de marken. Ja, ja, nej, men det gör man ju i tredje världen systematiskt, Kina. Då. Man går in och finansierar till exempel vattenverksanläggningar och annat i torkområden, och man går in med energisystem. Och så ber man de här nationerna skriva på att det här gör vi som ett lån till er. Och sen kan ju naturligtvis en bananrepublik som Sverige, vi kan inte betala 60 miljarder det vi har fått av Kina. Ja, men då har man skrivit in då att då tar vi över det här, då äger vi det. Så gör man i tredje världen, och Sverige tillhör tredje världen inom kort. Så enkelt är det. Mm. Ja, så gör de just nu i Kina i Laos. Laos är ju ett väldigt fattigt land. Och då har ju kineserna gått in där för att hjälpa Laos med infrastruktur och så vidare. Och då klart, sen kan ju Laos, de kan ju inte betala för det här. Då tar de över hela, då förstatligar de infrastrukturen, och det hamnar i kinesiska händer. Just det. Och det är ju så, jobbar de ju mycket i Afrika också. De tar över mer och mer naturtillgångar och på hela afrikanska kontinenten. Och sen om man går till USA, om man pratar om en viktig maktfaktor, det är ju Hollywood då med sin propaganda och sina filmer. Det är ju nästan 100% ägt av Kina, Hollywood. Så att de ser till att det produceras filmer som är liksom kommunistvänliga, propagandafilmer för Kina helt enkelt. Ja, ja. Men Hollywood är ju alltid varit globalisternas språkrör och vänsterns. Ja. Så att jag har jobbat där på 80-talet, då var det inte riktigt lika illa, men ganska illa. Men det bästa med kineserna, du kan ju förlåna ut pengar till dem, för de betalar alltid igen. Nej, jag tar inte det. Men jag tänkte så här, vi har på 52 minuter. Ja, jag måste avvika också. Jättekul att få vara med. Har du någon slutord, Håkan? Det som... Ja, nej, men om vi avslutar nu så är det inga problem. Jag har en massa meddelanden jag måste ta hand om och se. Katarina? Lundberg. Ja, jag har två saker. Mer bananer till folket och så sluta skratta. Ja, det ska vara inte det. Ingen humor. Nu bryter jag mot reglerna. Det gör jag med, och det skiter jag högt. Ja, jag älskar att bryta. Säg till mig att något är förbjudet, då är det väldigt lockande. Det är ju därför jag inte får några poäng. Jag skiter i det. Och de här poängen, då bryr jag mig inte om. Nej, ja, men Katarina, du får full pott från alla oss i alla fall. Ja, absolut. Absolut. Ja, det är bara att höra av sig. För åsikter ska gudarna veta att jag har. Och följer med hyfsat bra i vad som händer. Men jag har ju faktiskt er att tacka för mycket. Också. Men som sagt, det var väldigt kul att Katarina är med. Jag hoppas vi får med dig fler gånger. Demi, alltid lika käckt, och även Håkan. Missa inte 11 kaffe imorgon klockan 11 naturligtvis. På Hedda Henriks kanal blir det väl, med Linus Norrmalm, jag och några till. Det värsta är att jag dyker upp där också om tekniken är med. Jag hoppas på det. Ja, absolut. Där ska du vara med. Men då tackar vi för idag, så får ni ha en bra fredag. Ha det bra.